Hej så allihopa! Jag tänkte göra en dagens outfit-video idag. Nu är jag ganska tidigt på morgonen, så min röst är lite så här halvt krasslig, men vi kör på ändå. Sminkningen är ganska neutral och vanlig, och sen har jag plattat håret. Som örhängen så har jag så här pärlörhängen som typ så här hänger liksom. Så. Och sen har jag en ring som det är typ så här tre pärlor på. Så ser den ut. Och sen har jag mitt armband som jag typ alltid har. En lite så här någon kinesisk tecken eller någonting sånt där. Och sen till klädseln. Jag har en mörklila scarf från Cubus. Från förra året, jag vet inte om de finns inne idag. Jag tror det. Sen har jag en orange, eller typ orange-rosa. Vad heter det? Det är inte riktigt ett linne, men typ klänning. Ish. Så. Och liksom. Så. Och sen ned till har jag strumpbyxor, grå, och sen skorna är vagabond, skinn, skor. Platåskor. Eller inte platåskor, utan vad heter det? Wedges. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Ja, men ni alla får ha en bra dag och ha det mutt.